Det är en bra låt. Annars så skulle inte vara här med den heller. Jag tycker att den här stora röda boxen ska finnas i final. Nej, men det är en bra låt och de, ja, det var min. För att den här låten är en bra låt som man blir väldigt glad av, men den har samtidigt ett viktigt budskap i texten som jag tycker är bra att lyfta fram. Min låt representerar mig väldigt mycket i att jag vill bara vara mig själv och det är vad jag vill förmedla med den här låten. Jag är trött på allt som är fake. Perfekt! Ah, och även att den handlar om mig. Så so yeah.